Det här, det är ett fragment av ett tidigt kristet gravmonument. De kallas ofta för Eskilstuna kistor. Och de är samtida med runstenar från 1000-talet. Så det, ofta så är det runinskrifter på också, men det här är ju bara en liten del. Och vad är det för som är speciellt med den här? Jo, den har bevarade originalfärgspår, ser man, både i huggspåren och utanför. Och de kommer att analyseras här på laboratoriet. Den här tekniken kallas RTI. Den används för att studera ytor och man får väldigt bra kontrast, så den är väldigt bra på runstenar och bildstenar till exempel. Och med den här tekniken så får man en 3D-effekt i bilden, vilket gör att vi kan studera tidigare dolda detaljer. Som till exempel den här runan som tidigare troddes vara en A-runa, men nu visat sig vara en O-runa. Det bästa med den här tekniken är att filerna blir så små så man kan skicka den till forskare på andra sidan jordklotet. Så kan de själv manipulera bilden och titta efter skuggor. Och filen är så liten så du kan antingen mejla den eller skicka den på en USB-sticka.